Här ska det vara. Alla tanter och kjolar på mig. Det är lite 10-årskalas då. Ja, så är det. Vem var det som fyllde sig? Helena med Det syster. var Lotta fin med rosa basker och... Vem är allihopa nu då? Jag vill det. Jag hjälpte väl till på kalasen då. Men hur mycket är det? Den är 14 år. Där är Helena. Nej, det är Eller hur? det. Ja. Men vart är det någonstans? Stängselborden där nere i gula huset. I gula huset. Det är ju danska fåtölj. Matbordet där som vi har hemma. Det är stolarna. Det är fåtöljerna som vi har här. Ja, ser Ser du du? mycket? Ja, jag ser läder. Ja, det. Och där är Gertrud Ivarssons dotter. Ja, det är det. Det ser ut som ett städat tjejkalas det här. Städat tjejkalas. Mm. Ja. Där är trädgården. Oj, det var ju Ettan kul och att se. tvåan och trean och fyran och femman. Det här första är det första de byggde. Nej, där är femman. Ettan, tvåan och trean och fyran och femman. Där är Det där var första, ettan och tvåan. Ja, just det. Och så låg lagon bakom och hönshuset. Det är ju Gunilla. Gunilla på hästen. Hon köpte hästar och ridgrejer och Roger han fick jobba och han jobbade. Hon köpte, desto mer Roger jobbade, desto mer åkte hon till stan och spenderade. Men det var så för några år innan hon skildes. Det var inte hon kunde göra. Men där är i alla fall Eva från, Pappa. Eva från Fred. Har alla Har de gjort sig ett hår? lite hår... Och nu har killarna fått komma på kalas också. Eller är det här killbordet? Är det här julfesten då? Nej. Där Det där är, måste vara Jeanette. Där är Helene. ja, och Jens. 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 Han har också fått en rosett. Han får sitta på register. Han var olydig. Han får sitta och förbereda. Oj, vad han smäller i. Det där är min kvist, va? Och Ingmar. Och där leker de. Går på krukor. Med snöre i, ser du det? Här går de på krukor med snöre i. Ja, det är ju som färgen. Jeanette och Susanne hade ju... Och där är Barbro Lindqvist. Eller Ja, Gunnel det var Lindqvist det. kanske, va? Och Barbro var också. Ja. Och Jeanette och Susanne hade ju samma kläder, lät till Barbro sy flera gånger. Lilla Mellqvist. Är det Mellqvistarna? Ja, och Lindqvist. Är det fortfarande i gula huset? Eller? Ja, jo, där är jag. Som är lila. Jag var Löfbergs lila klädd. Ja. Ja, mamma, det är Löfbergs lila på dig. Jag hade lite mer på mannekänguppvisningen. Men jag kunde spara den godbiten. Nej. Det är Susanne, va? Ja. Men det kanske tycker jag Lindqvist. Ja, det var lika fången. Domare, eller rödkort. Nu är det en domherre. Domare. Oj, vad vackert. Är det jag det? Vart? Baksidan. Stängsel på där. Är det Nej, Sankt Bernhard? framsidan. Ja, det är framsidan. Ja, det är Sankt Bernhard. Typ då.
det är nog jag som är hemma från sjukvårdsskolan. Vad heter den där Som ligger ute i som solen. Stinsa. Stinta. De hade ju sån där när jag kom till Stenstadsskolan. Och den el... Jo, den älskade dig. All el ska hoppa in i bilar. Jaha. Innan, när du körde upp dit, där var ju Gösta. Farbror Gösta var där. Det där måste vara Roger. Ja. Farbror. Ja, suddigt var. Han hoppade in, vet du, så fort du öppnade dörren. Då hann bara så var han in och så klev han inte ut. Ni vill åka bil? Ja, varför? Satt så här. Karin Satt Lindqvist. timmar. Vad tyckte du om det då? Om bilen? Satt och Eva från Fredag. ja. Eva från Fredag. Ja. Det var suddigt nu. Hon skulle vara roligt att träffa. Nu ska man ha musik nu. Ja. Nej. Ja, det gör ni. Det är hastigheten nu jag kommer. Ja. Det är någonting med skärpan som gör att det är lite... Nej, det är suddig film. Jeanette där. Men vem är det där? Den har vi liv. Jo, det är Fredrik. Gösta, Karin. Och lussekatter. Hon där, Men det mamma, kanske var Evas mamma. hon Som var inte kände igen. internationell hunddomare. Hon var bästa i Sverige. Hon åkte runt och dömde hundtävlingar och internationellt också. Och så hade de hundpriser på fredag. Nej, det hade vi i stan. På Bidragsgatan. Jag synd att det var så, Hundpriserad. suddigt nu. Den här filmen var inte så rolig. Men var är den här någonstans? Kan det vara på Sigmar och Karin? Nej. Nej, men är det inte uppe på fredagen då? Eller? Sigmar och Karin Nu har vart sån där det- sluttmusvindor där uppe. Ja, men det huset byggdes senast det, mamma. Det är det där. Och det var inte mitt där. Bullet. Fina farbussar. Lindqvist den gamle där. Längst till vänster. Den hade sån här snedtak med löpare. Jag vet inte mer. Oj, jag kom med. Är det Helene som är Lucia? Ja, jag tror det. Och så Eva och så Ser Cecilia. du hos Vivan? Var någonstans hos Vivan? Det är Helene och det som är Lucia.